för Vladimir Samsonov som nu börjar serva. Bäst av fem set naturligtvis i Helsingfinalen. Välkomna till den. Det här har vi sett fram emot sedan igår. Vi har hoppats på det sedan länge. Men vi har kanske ändå inte riktigt trott att det skulle bli så här. Samsonov vinner första poängen. De möttes i en sockfinal i Eriksdalshallen i Stockholm 95. Vi sände ett sammandraget av den i Sportspegeln. Samsonov vann då sin första titel. Slog Wallner med 3-1. De har mötts fyra gånger bara i år sedan årsskiftet. Det är 2-2 i inbördesmöten. De möttes i lagtävlingen här. Wallner påfallande dålig i den matchen. Fick stryk i två raka set. Fick 6 respektive 7 bollar. Det var utspelning, utklassning. Och vi var lite oroliga för vad Wallner skulle ta vägen i singelspelet. Men han har ju gått hela vägen fram till final. 3-2 till Samsonov i det första servegamet. Det är en bra koncentration på Wallner från början. Men det här är hans tredje match idag. 5 set i semifinalen mot japanerna i dubbelspelet. 5 set mot kineserna i finalen. Han har spelat 10 set. Samsonov har legat och haft sovmorgon. Lite annorlunda förutsättningar. Bra öppning av Gio där. Backhand. 5-3. Taktiken. Ja, det är inte lätt att komma igenom Samsonovs täta försvar. Men jag tänkte ju säga att attacker mitt i bordet är att rekommendera. Och det såg vi ju där. Attacker där ute på forehandsidan är inte lika bra. Bra servegamet och Gio. Han vinner det 4-1. Leder 2 poäng. De här höga servuppkasten är typiska för Samsonov. Servmissarna är väl inte så många. Här kom den första. Är han lite skärrad, lite påverkad av att det är en VM-final nu för första gången Samsonov. 5-7. Här kommer ett servväs. Samsonovs första VM-final. Wallner rutinerar i sammanhanget. Var i final för 10 år sedan. I New Delhi, Indien. Yang Jialiang vann. Vann VM-guld i nästa VM-final. 89 Dortmund. Gick till final igen i Chiba, Japan. Då vann Jörgen. Så det här är Wallners fjärde final. Fjärde VM-final. Stark Wallner. Strålande inledning. Här tar han och gör 4-1 i Samsonovs servegame. Enda poängen Samsonov vann. Vann han på ett serves. Servbyte. Wallner alltså i ledning 10-5. Nät ur. 5-6. Mycket bra serve. 3 attacker på backhandsidan på Samsonov. Serves. 12-6. Det här börjar bra. Det här fortsätter ännu bättre. 13-6. Strålande Wallner. Blixerande får en duell. Samsonov. Stark ute på förhandsidan. Rör sig smidigt. 1,90 lång. 13-7. 3-2 till Gio i det andra servegamet. Han har vunnit båda. 7-14.
direkt på Samsonovs håll. Det är du Persson. Jörgen stöter på Samsonov också i lagtävlingen. Fick stryk efter en tresetsmatch. Det var ju bäst av tre set då. Backar nu ut ifrån Wallner. 15-8 ledning. Bra, så kallad klippar får han från Samsonov. Nu skymtade hans tränare till höger, mannen med den tjocka mustaschen, och så massören ifrån Tyskland, från Düsseldorf. Nu är Samsonov igång lite grann. Så pass mycket så att han vann det egna servegamet 3-2. Och Wallners ledning har minskat till 5 poäng. Var 6 poäng vid det senaste servebytet. Wallner har redan vunnit fler poäng i första set än vad han vann totalt i lagmatchen mot Samsonov. Jag spelade JO-bollen runt nätstolpen. Jag har sett det många gånger under VM. Alltid lika frapperande när det händer. Tillåtet in i fläkten. Bra attack utav JO. Nu är han där i fåran sidan. Nu byter han. Ah, vad bra! Han lurade in Samsonov i backhandspel. Samsonov har med en backhand. Där. Och sen var det lucka. Där. 17-11 till Wallner. Backhand fastnar i nätkanten. 17-12. Ska han hålla egen serve även i detta tredje egna servegamet, ska han vinna den här poängen. Och det gör han. Mitt i banan. Det där är taktiken. Attack mitt i. Då kan inte Samsonov växla lika snabbt. Och han kan framförallt inte hitta egna vinklar för sitt försvarsspel. 12-19. Perfekt start på VM-finalen för Jan-Ove Wallner det här. Mm. 12-20. 20-12, 8 stycken setbollar. 21-12, 1-0 i set. Det gick snabbt och det gick lätt. 3-2 i det sorgummet för Samson. Det är betydligt bättre nu än i det första. Men vad hjälper det när Wallner hittar luckor på förhandssidan också? Wallner spelar taktiskt i stort sett fulländat, som jag ser det. Står ut där. 12-10. Nät ut. 13-10. 13-10. Jordan 10. Ännu ett servegame som Wallner går plus på. Enastående stabilitet i egen serv. Okej, 3-2 men ändå. 14-11 till Gio. 1-0 i set. Och 14-11 ledning. Det är i stort sett fullsatt runt centerkorten i Manchester. Cirka 4 000 åskådare. Med Samsonov nu servar. Serves. Egentligen så var det ju så att Wallners korta server tog fastnade på nätkanten där. Han blev inte lurad. Det där. Dubbelträff. Ja. Wallner uppmärksammar domaren på det. Bollen tar han för två gånger på Wallners racket. Sen vi ser det på superslån. Nej, det är så färdigt. En poäng istället.
iscensatte, så den poängen vann Samsonov. Nu är den i kapp, det är 14 lika i andra set. Attack, mitt i magen på Wallner. Samsonov i ledningen i andra set. I ledningen för första gången. I andra set. Ja, han var aldrig i ledningen i första set heller. Där. Jo, första poängen. Oh! 16-14 till Samsonov. Han gör 5-0 i egen serv. Då får vi se vad Wallner kan göra med det här servgamet nu. Strålande. Variation, taktiskt, mycket bra. Svenska landslagstruppen i bild. Sitter på parkett. 16 lika, Wallner i kapp. Wallner på nytt i ledningen. Även det här servegamet går Wallner plus på. Nät ut, 17 lika. Bra serveutbyte av Samsonov. Strålande duell. Wallner vinner 4-1 i egen serv. Leder 18-17. Varning för Samsonov som gjorde alltså 5-0 i förra servgamet när han servade. Serven betyder ju så oerhört mycket. Matchen påminner så här långt väldigt mycket om matchen Wallner-Gassien. Lång svår såg vi från Samsonov. Wallner attackerar. Två gånger med fåran. Vi noterar 19-17 för Wallner. Två poäng ifrån att vinna andra set. Kortare servvariant till Samsonov. Vad hjälper det? Wallner dunkar in sin forehand. Har tre stycken setbollar. Samsonov slår ut. Det är 21-17 i andra set. Det är 2-0 till Jan-Ove Wallner. I VM-finalen här i Manchester. Ryssen vinner. Tar på serves. 9-6. Han förlorar egen serv. Och han har fortfarande oerhört stora problem. Jag tror att de närmaste två servgamen kommer att avgöra. Gio, servattack. Perfekt. Fickan och storebror Kjell-Åke Wallner lugna. Samsonov djupt orolig. 11-6. Han slår till serven och så tittar han bakåt för att få en reaktion. Det här är Jan-Ove Wallner. 12-6. Sicket serves. Inte ens den långa Samsonov var i närheten av det. 12-8. Ja, ännu ett servegame för Wallner. På plus 3-2. Det här är exceptionellt. Jag vet inte om jag har sett Wallner vinna alla servegame i någon stor final förut. Jag tror inte att det har hänt. Jag tror inte att det har inträffat. Tackar nu. Det får passa sig lite.
Han är inne i ett sånt stim nu. Så att det är lätt att Samsonov kan ta sig i kapp. Han får passa sig lite grann. 12-6, 13-8. Nu är det 13-10. Jag bara hissar varningsflagg. Det är bättre att hissa den. Men att inte ha den hissad. 13-11. Backhand. Pang, pang, pang. 14-11. Det känns betryggande. Det känns betryggande. Nu servar Wallner. Han är 7 poäng ifrån matchen. Oj, oj, oj. Samsonov uppgiven där. Eftersom han attackerade mitt i magen och la upp bollen väldigt högt. Här. Frågan om det var en ren träff. 15-11. 6 poäng kvar till VM-titeln. Rak attack. Rak forehand. 16-12. 5 poäng kvar. Rak forehand igen. Det var ingen repris. Det var bara en ny attack. 17-12. 4 poäng kvar. En står kvar. Kantboll. 18-12. 4-1 i egen serv. Det kan ha varit hans sista servegame i VM-finalen. Nu är Samsonov riktigt illa ute. 3 poäng kvar för Wallner till VM-guldet. 13-18. Crossover-retur av Gio. Det är 19-13. Det är 2 poäng till VM-titeln Wallner. Det är 7 stycken set- och matchbollar. 7 stycken matchbollar för Jan-Ove Wallner. Det är klart. Det är klart. Jan-Ove Wallner är världsmästare. Den här segergesten har vi aldrig sett honom bjuda på. Och vi har aldrig sett honom bjuda på denna fenomenala uppvisning. Han utklassar Samsonov. Och på vilket sätt han gör det. På vilket enastående sätt. Världsmästare 1997, Jan-Ove Wallner. Tretton. Det är 63-42 i poäng det.